kamrater om utestintaget. Har ni tänkt på en sak? Det var ungefär 5 månader kvar, då är semestern slut. Det är ett norrbottniskt tankesätt det där. Jag kommer från Norrbotten och vi är ju kända för att tänka lite negativt. Sägs det, jag brukar bli beskydd för att vara pessimist. Men tänk om pessimisten kan säga så här: värre än så här kan det fan inte bli. Och då säger optimisten: jo då. Och jag vet inte, med framtiden, vad tycker ni om den? Är ni för eller emot? Jag tycker framtiden är okej, men måste det komma just nu när allt är så jävla rörigt? Så jag kan säga att då är det bra att bo i Norrbotten, för det gör den inte. I Norrbotten kommer framtiden lite senare. Och det är så praktiskt. Jag fattar, den så kallade utvecklingen nu tycker jag handlar om att alla springer i flock. Längst fram springer kostympojkarna i 40-50 års ålder. Jävlar vad de springer för att ligga i täten. Som norrbottning så är man längst bak och man står och tittar. Fan vad de springer där fram. Och så plötsligt säger någon: vi ska åt det hållet. Och jävlar vad de får springa för att fortsätta vara i täten. Som norrbottning så kliver man bara runt så här och så. Nu är vi på väg hit. Här då, vi är ju kända för att vara lite pessimistiska, därför ska vi börja med en låt här, eftersom jag sätter mycket ungdomar i publiken. Då ska vi spela en liten punkig låt för det, som handlar om att man måste tänka positivt. Det börjar så här: fast det nu är kärva tider, måste man vara positiv. Som han som överfölls av en galning med en kniv, som stack ut hans ena öga. Men han tänkte, vilken flax, det kunde ha varit värre, hade kunnat vara en sax. Narcissus som har knullat runt i Paradise Hotel, han är nu på barturné, han är i Arvidsjaur ikväll. Nu är han en stjärna och nu är han berömd, nu är han en kändis. Och nu så är han glömd. Oho! Och telefonen ringer om och om igen. Det är någon som kallar mig vid förnamn, någon som låtsas vara min vän. Han vill sälja kattmat, jag som inte ens har katt. Men han säger skit i det, du får en jävligt bra rabatt. Oh, oh. Jag orkar inte mer, läget är förtvivlat nu och nerverna är slut. Oh, oh. Jag bönar och jag ber, finns det ingen som har nyckel som kan komma och befria mig och låsa upp och visa vägen ut. Och där slår Jimmy Åker som man kan bli vilseledd, ifall man inte fattar att han faktiskt är förklädd. Med vit skjorta och slips försöker han vara opportun, men i ett annat sken visar sig vit skjortan var brun. Oho! Och mannen ifrån Nasaret, Timmermannens son, som bodde här förut, han har nu tvingats härifrån. Han var om lite lindring när läkaren gick sin rond. Då fick han sin bramin, men inget underhållstillstånd. Oho! Jag orkar inte mer, läget är förtvivlat nu och nerverna är slut. Oho! Jag bönar och jag ber, finns det ingen som har nyckeln som kan komma och befria mig och låsa upp och visa vägen ut. Och regalskeppet Vasa som vi visat upp förut, som ett praktexempel på korkade beslut. Men Vasas haveri har nu fått kraftig konkurrens mot Nya Karolinska, har de inte någon chans. Oho! Och i Vita huset sitter nu för tiden en person som verkar ha varenda bokstavskombination. Men det är inte sant, nej det har vi fattat nu. Det finns en som man saknar och det är I och Q. Oho! Jag orkar inte mer, nej det är förtvivlat nu och nerverna är slut. Oho! Jag bönar och jag ber, finns det ingen som har nyckel som kan komma och befria mig och låsa upp och visa vägen ut? Finns det ingen som har nyckel som kan komma och befria mig och låsa upp och visa vägen ut? Nej, det är mycket konstigt som händer. Men vad kul när det händer något positivt. Jag blev så lycklig när jag såg in Anna Kinberg Batra, men hon äntligen fick rätt. Ja, men hon fick ju rätt till slut. När de ville att de skulle avgå, så var det så att Skåne ville att de skulle vara kvar. Stockholms län och Stockholms stad ville att de skulle avgå. Hon sa ju själv att Stockholm är smartare än Nantes. Hon fick rätt.
Nu är vi i Stockholm som skulle vara intelligenta. Nej, men det här med välfärd. Jag tycker en bra bild över det här som det har blivit nu. Det. Två privatläkare som träffas, en är lite nedstämd. Han har förlorat en patient. Har den dött? Nej, den blev frisk. Det är business. Nu är det väl inte sant riktigt längre, för de vill ju gärna ha de friska patienterna, de privata läkarna. Och det här med ekonomin nu som har blivit, nu är det ju räknevissarna som styr. Och det ska vara ekonomin. Vi ska ta den här. Ja, vi ska ta en sång som handlar om den nya ekonomin. Det finns så mycket konstigt nu för tiden som man inte kan förstå. Som det här med den nya ekonomin. Ja, det begriper jag mig inte på. Jag var på systemet för någon vecka sedan för att skaffa lite proviant. Men när jag kom ut på gatan igen, då mötte jag en gammal bekant. Vi stod där och bytte ord med varann och språkade en liten stund. Och när jag just skulle gå, då säger plötsligt han: har du lust att köpa en hund? Det är en labrador. Den är god och glad och den är fin på alla sätt och vis. En hund, ja, kanske det, sa jag. Vad hade du tänkt dig för pris? 300 000 hade jag tänkt. Och det prutar jag inte på. Va? 300 000 för en hund, det är befängt, sa jag. Det kommer aldrig du att få. Vi får väl se, sa han med flin. Här ser du en grabb som har koll och som begriper sig på den nya ekonomin, säger han visslande åt sitt håll. Jag är snus. Vi stötte ihop igen häromdagen när jag var ute och gick. Och han skrek så det hördes över halva stan: kan du visa hur mycket jag fick? Vadå fick? Du menar för hunden? Ja, så att jag kanske fick 5 000. No. Ja, men fick du 10 000? Nej. Ja, men så 20 000? Nej. Men så, du ska inte försöka inbilla mig att du fick några 300 000 för en jävla hund, var det? Men det var ju det jag sa, kunde det vara så dumt för du trodde att du skulle få det. Ja, men sa han, innan du säger något mer nu. Vill du veta hur mycket jag fick? Ja, vad sa jag? Okej, hur mycket fick du då? Jag fick 600 000 för hunden. Du ljuger, sa jag, det är inte sant. Så du menar alltså att kunden betalar 600 000 kontant? Nej, sa han, vet ni, jag har ju sådana jävla skatter så det blir ju ändå aldrig några pengar kvar. Så därför tog jag istället 2 stycken katter värda 300 000 kronor var. Ja, det finns så mycket konstigt nu för tiden som man inte kan förstå. Som det här med den nya ekonomin, ja, det begriper jag mig inte på. Det har blivit nu och det avregleras allting och det här, apropå det här med Karolinska, så finns det en fantastiskt bra artikel skriven på kultursidan, Ingmar Hasseberg i Dagens DN. På kultursidan har skrivit en väldigt bra artikel som handlar om korporativismen. Hur staten och kapitalet sitter i samma båt. Läs den, den var väldigt bra. Det OPS kallas systemet där och det betyder väl, ja, åker på skattebetalarnas kostnad. Jag tror att det betyder det. Jag tror att det kan snart visa upp Nya Karolinska istället för Vasa-museet. Det är större haveri där. Fy fan, vilka. Men visst är det fantastiskt hur det kan gå sådär. Och hur man allting ska avregleras. Apoteken. Kommer nya revolutioner. Vi ska privatisera och lägga ut apotek. Vi ska ge en jävla massa nya apotek. Och det vart faktiskt många. De allra flesta hamnar i Stockholm. Jo, men där vill man ha heta apotek i varje gasrum. För de är ju London och New York och andra storstäder. Ute på landsbygden försvann en massa apotek. Men skitsamma. Och på apoteken, medicin har de ju knappast längre.
De säljer damtidningar och smink och solskinsfaktor och ta med fan allt. Och nu, det handlar ju om pengar, de ska ju tjäna pengar. Och då är det inte så bra affär att sälja medicin. Vi kommer snart att komma in på apoteket, ni känner när vi kommer ut. Vad är det som luktar? Man kommer fram till kassan, då ligger det korvar och rullar där också som på bensinmattan lite. Och sen fattar inte Stefan Löfven, hur i helvete kan sossarna inte sätta ner foten ordentligt där? Ja, men de behöver väl inte få tjäna så mycket pengar av riskkapitalbolagen. Det är som en kille vi hade hemma som hette Bosse, han var inte som andra, han var lite efter som vi säger. Och han trodde han kunde prata med djur. Han påstod att han kunde prata med djur. Och så hade någon jävel släppt in räven i hönsgården hos Hasse, han som har hönseri hemma. Det var kuvertens jävla kallade vi, det var Bosse. Folk sa, kan du vara så jävla dum så du har släppt in räven i hönsen? Ja, men jag har ju pratat med räven, han lovade att han skulle bli vegetarian. Riskkapitalbolagen inte vill tjäna pengar. Vi ska ta en låt nu som första versen, den kom till för många år sedan när sossarna satt i makten. Då skulle det sparas pengar, det skulle sparas pengar på sånt som är viktigt. Den låten faktiskt ligga på Svensktoppen i 10 veckor. Åtminstone den första versen. Gamla Vasteraina, hon ska fylla 75 i år. Hon lever ut i 100 år. Hon lever sina dagar på ett år där hon sämre utan att tänka på de konsekvenser som det får för skattetrycket och för vårt lands ekonomi. Den som är satt i skuld är inte fri. Vi måste spara om vi ska klara att slutförvara våra åldringar fram till den dag de dör. Därför har vi tagit in en ny offer som sänker kostnaderna tvärt ifrån en mycket intressant entreprenör. Ja, vi ska skicka Vasteraina till Ukraina. Då sjunker kostnaderna radikalt. För Ukraina kan ta hand om Vasteraina och de tar nästan ingenting betalt. Vi ska skicka Vasteraina till Ukraina. För att slippa Vasteraina bli så dyr. Och hon som aldrig förut varit någonstans, hon får en sista chans att komma på ett utlandsäventyr. Det var som sagt ett antal år sedan när det var skett om det. Och just i den vevan så fanns en tomt moderat i världen som hette Göte Knutsson. Han kom med idén att man skulle sälja ut fångvården till Estland, för det skulle bli så billigt. Vara kommun hade någon idé att man skulle sänga ut vården av narkomaner till Polen för att man skulle tjäna pengar. Det här verkar väl logiskt att skicka Vasteraina till Ukraina, fan vad vi skulle spara pengar. Men det är ju ändå lite inhumant och så blev det som det blev i Ukraina och sådär. Och sen fick vi då den borgerliga regeringen och så insåg man att men herregud, åldringarna har ju faktiskt ett värde. Så den här versen kom till sen. Gamla farbror Sven, han har en jättelåg pension. Och på sin bankbok där har han inte nått. Han köper sina kläder på realisation. Och den enda lyxan unnar sig det en bingolott. Han är patetisk, han är som gammal och disträ. Han tror att börsen bara är en portmoné. Han är för fattig, han är för fattig. Han struntar glatt i att hålla några andra hjul igång. Än om jul han har på sin rullator. Han har inte ens en dator. Nej, han handlar bara kattmat och buljong. Men om vi skickar farbror Sven då till Nintendo. Skickar farbror Sven då till Nintendo Care. Ja, om Nintendo Care tar hand om farbror Sven då kan de göra en förjävlig bra affär. Ja, om vi skickar farbror Sven då till Nintendo. Där han inte längre bara till besvär. Visst kanske han får usel vård, men det kan bli ett vinstrekord. Och aktieägaren kan bli multimiljonär. Visst kanske han får usel vård, men det kan bli ett vinstrekord. Och aktieägaren kan bli multimiljonär. Berättelse om just om det här med ekonomi som jag tycker är så intressant. Det var så här, vi tänkte oss södra Tyskland, Bayern någonstans, ett litet charmigt hotell. Men så har de ett annex uppe på en alptopp så kan man bo där i en liten alphytta. Kommer en liten turist, han är intresserad av att eventuellt sova i alphyttan där. Man bokar det på hotellet. Men så säger han till hotellägaren, det är fräscht där uppe. Ja visst, det är jättefint. Ah, han är ändå tveksam.
Men säg hotellägen, vi gör så här, du får låna nyckeln och så får du knalla upp och titta. Det tar en timme att gå upp på toppen, men det är det värt. Jag tycker turisten, det låter ju jävligt bra. Så han tar nyckeln och ska gå och säger hotellägen, du får lämna en pant för säkerhets skull. 100 euro ifall det ska hända något. Ja visst, turisten lämnar 100 euro och knallar upp på toppen, det börjar gå upp på toppen. Det sitter hotellägen med 100 euro. Och så kommer han på, fan 100 euro, det är precis det jag är skyldig slaktan. Jag passar på att betala det nu när jag har pengarna. Så han knallar över till slaktan, betalar 100 euro och skuldfru och går därifrån. Det sitter slaktan med 100 euro. Då visar det sig att han har en tandläkarräkning som ligger i en låda som är precis 100 euro. Den är obetald. Så han tänker, jag går och betala den nu när jag sitter med pengarna. Så han går över till tandläkaren och betalar sina 100 euro och går skuldfru och går därifrån. Sitter tandläkaren med 100 euro. Då är det så att han har precis köpt en tavla av ortens konstnär. Den är inte betald och inte prutat klart. Men han tror nog han kan få den för 100 euro. Så han knallar över till ortens konstnär. Du får 100 euro för tavlan. Är det okej? Okay? Ja, vad fan. Så han lämnar 100 euro och går skuldfri och bladar ifrån. Då sitter ortens konstnär med 100 euro. Och hur ofta händer det? Ja, men då tänker han så här. Nu ska inte jag slarva bort de här pengarna som jag brukar. Jag ska göra något vettigt. Och jag ska behöva betala av mina skulder. Största skulden har han på hotellet. Han dricker öl på kripa. 100 euro. Är han sjuk? Så han går till hotellet, betalar sina 100 euro och går skuldfri och bladar ifrån. Sitter i hotellägen med 100 euro, då kommer turisten ner, lämnar igen nyckeln och så säger han, nej det var ingenting för mig, han tar sina 100 euro och så går han. Och fattar ni, ett mirakel. Fyra stycken har blivit skuldfria och ingen plan. Jag tycker det är lite anpassningsbart på dagens ekonomi. Idag är det ju inte så att den som gör tillverkar saker eller jobbar, så det är inte den som tjänar pengar. Idag de som tjänar pengar, det är de som tjänar pengar på pengar. Och de tjänar pengar och så in i helvete. Och det tycker jag vi borde sätta stopp. Och där ingår ju de här företagen inom så kallade välfärdsföretagen. Jävlar vad pengar de tjänar. Eller de som Karolinska. Vilket idiotiskt system. Ja, vi ska avsluta med en sång nu. En liten sång som handlar om vad man ska tro på. Idag är det svårt att veta vad man ska tro på idag. Förr fanns det sådana tydliga saker när man växte upp. Något riktigt säkert så sa man som ett brev på posten. Vad säger du? Eller det går som tåget. Och då läser en intressant grej om vad man ska tro på idag. Det är svårt idag, det är för att jag läser i tidningen så står det så här. Det står så här, polis och åklagare är svårt att avgöra vem som ljuger. Rättsväsendet utgår från att lögner ofta ändrar sin berättelse. Men enligt forskaren Per Anders Granhag från Göteborgs universitet så är det tvärtom. Det är de som håller fast i sin berättelse som ljuger. Och jag tyckte det var så märkligt, så jag ringde upp honom och sa, menar du verkligen att det är så? Och han höll fast i det. Ja, men vad fan ska man tro? När man växte upp så fanns det talesätten som man blev fostrad av. Skrattar man på morgonen får man gråta innan kvällen. Och talet, silver och tiger. Ni minns alla de där. Nu har de förändrats. Nu till exempel som det har blivit inom vården nu så är det så här att man ska inte ropa hej innan man kommer över ett bäcken. Men vi ska ta en sång från leken till gamla, med gamla appen. Så kan vi få tända på den. Det som börjar med en knappnål är numera ingenting som slutar med en silverskål. Men dagens tjuvar, de har börjat fakturera och de har hjälpt i sina skumma göromål. Utav ministrar och av marknadsliberaler och av så kallad ekonomisk expertis. De tjankar sjukhus och de kränger vårdcentraler och köper skolor till ett jävligt billigt pris. Och du blir plundrad, du blir muntrad varje månad. Men nu görs rånen med hjälp av datadisplay. Och det är inte längre banken som blir rånad, nej. Ett bankrån nu för tiden, den är banken rånar dig. Om eftertanken bara hade kunnat vinna. Jag tänk om klokheten bara hade styrt. Tänk om dumheten hade kunnat brinna. Då skulle bränsle inte ha så jävla dyrt. Ja nu, men nu är den som tagit fan i båten.
inte längre tvingas ro honom i land. Nu när Björn Rosengren verkar vara förlåten, vad sen han gjorde så att guldet blev till sand. Och när Bert Karlssons gamla synder är historia, och Torsten Flink har gått och blivit pittoresk, och Göran Persson tycks ha återfått sin gloria, och alla tidningarna fylls med kungafjäske, och kungen själv använder blad utan att skämmas, och Kalle Bildt har gått och blivit oljemiljonär. Ja, nu för tiden när de gamla verkar skrämmas mindre utav döden än utav att ändå kär. Om eftertanke bara hade kunnat vinna, jag tänk om klokheten bara hade styrt, jag tänk om dumheten hade kunnat brinna, då skulle bränsle inte vara så jävla dyrt. Ja, nu när undantaget som bekräftar regeln inte längre verkar vara något undantag, nu när Marcus Birro står och tittar sig i spegeln och ler så där belåtet mot sitt eget jag, när Christer Björkman vägrar lämna puberteten, och när Blondinbella är den som ska ge svar, och Charlotte Perrelli informerat allmänheten att hon har skaffat sig en ny och jävligt dyr accessoar, och när Big Brother bjuder in oss under särken, och när prinsessan Madeleine är kvällens klor, och alla kändisar bara bygger varumärken i skvallerpressen eller i tv-soffan hos Malou. Om eftertanken bara hade kunnat vinna, jag tänk om klokheten bara hade styrt, tänk om dumheten hade kunnat brinna, då skulle bränsle inte vara så jävla dyrt. Det är Holmberg från Eriksson. Tack för mig.